Det är ju rätt coolt att ha ett nyårslöfte att man ska lära sig nya saker, att man vara med nya grejer eller bara liksom få fantastiska upplevelser. Men jag har hört att NLP-föreningen har ett event den 7-8 mars. Har du också hört det? Nej, det kan inte vara möjligt. Då måste det vara något riktigt spännande som sker. Ja, jag har hört rykten om att de flyger in folk från USA. Cecilia, du har talat om det. Ja, jag har talat om det. Så jag var så noga med att komma ihåg och betala in min medlemsavgift också. För då är det ju billigare. Mycket billigare. Och jag tänkte, wow, mycket härlig kunskap jag ska få i år. Så det, jag hoppas få med mig många skåningar upp till Stockholm den dagen. Ja, det hoppas vi också. De dagarna. Det jämnar ut oddsen här i stan. Som minskar andelen av stockholmare genast radikalt. Kristina, vad har vi för smaskiga priser på menyn? Hoppsan. 2,8. Och ni som kommer in flygande, jag håller på att diskutera med hotellet att få ett jättebra pris på hotellrum. Jag tror att vi kan få det för 990. Wow. 2,8 om jag är mer medlem, eller? Förlåt? 2,8 om jag är medlem. Ja. Om jag inte är medlem då, vad kostar det då? Får vi lägga på några hundralappar. Okej. Så att betala medlemsavgiften så blir det billigare. Ja, just det. Men betala medlemsavgiften. Jag kan alltså betala medlemsavgiften och så kan jag betala 2,8 cent. Och det blir något som jag får. Men om jag inte vill vara medlem, då kan jag betala 3,8 har jag för mig. Ja, just det. Och det är det väl när det är värt att vara medlem. Ja. Absolut. Det är ingen stor belastning. Nej. Mm. Är men strålande. Och vad kan vi se fram emot att lära oss av McDuff? Som kommer då? Resilience. Att hantera vårt liv som kan vara rätt mycket och ändå kunna vara lugn i vad som än händer. Mm. Ja, på engelska så har vi kallat det där för istormens öga. Lugnet finns och vi kan hantera vad som helst som finns. Och resiliens är ett litet poppis ord, det finns på svenska nu, men innan så var man tvungen att veta efter återhämtningsförmågan och så. Man brukar säga att ett gummiband som inte har torkat ut har mycket resiliens. Nu fick ni en glad metafor. All right, nej, men då så, men vi ses väl allihopa då? Självklart. Galet kul. Då ses vi mina vänner, det blir toppen. Vi gör det, ja. Ha det gott. Bästa brukar det nu då? Min tumme. Tack för det.